Fast jag tycker ändå det är lite viktigt här, för att det är ändå så att public service är inte vänster. Ni kan tycka det hur mycket ni vill, och ni kan säga det hur mycket ni vill. Men det som är grejen i Sverige, och det som är intressant, och det som är intressant med Sverige, det som är intressant med Sverige. Ta det lugnt, ta det lugnt, ta det lugnt. Låt honom prata till punkt, okej? Det som är intressant med Sverige och svensk journalistik, om jag kan få säga detta utan att ni buar åt mig. Men om man ska ha ett samtal så bygger det på att man inte buar åt varandra. Kan vi inte vara överens om det?